Ja, då står vi här med Uppsala 86ers head coach Per Nilsson efter 61-14 hemma mot Stockholm Mean Machines, det sista hemmamatchen för säsongen på Sudan här i Superserien. Dina spontana kommentarer efter segern? Ja, vi spelar faktiskt jättebra idag. Sen kan jag nog tycka att Stockholm var aningen sämre än jag trodde de skulle vara. Och det är väl bra att vi åtminstone avsluta här med flaggan i topp, och det gjorde vi verkligen både på offens och på defens. Lite, du kanske blir lite, vad heter det, oroliga med tanke på Stockholm Mean Machines, att de kanske var lite sämre än vad du trodde att de skulle vara med tanke på att de möter Kristianstad här då i sista matchen. Ja, vi gick ju skälla på coachen sen efteråt, vi måste skärpa till det, så här det funkar inte, vi ska möta Kristianstad sen. Men då har de hemmaplan, Kristianstad åker långt bort, så att vem vet. Förutsättningarna är ju så att ni och Kristianstad har lika poäng då, men de har inbördes möte med er, så ni behöver ta en poäng mer än dem. Och ni möter Sturo borta i sista. Ja, vi måste ju vinna den också såklart, men spelar vi så här som vi gör idag, då ska det inte vara något problem. Men nu ser du på möjligheterna där för Mean Machines att ta en pinne. Ja, som jag sa tidigare, att de är små. De är små. Ja, det var matchen hemma mot Kristianstad som... Ja, det troligen avgjorde sig. Ja, det var det här spelet nere i en zon när det var 30 sekunder kvar. När vi passade en fel. Där avgjordes hela vår säsong kanske, i värsta fall. Mm, och det har varit en bitter erfarenhet där, vad jag förstått. Ja, det är inte så, det är klart inte kul att förlora på ett sånt spel när vi driver den framåt och är på väg att avgöra. Som jag sa, liksom att jag får straffspark i sista minuten och lägga den mitt i mål på målvakten. Lite grann så var det. Så att, nej, det var inget bra. Men du sa tidigare till mig, jag pratade med i veckan här, att ni ska försöka avsluta säsongen snyggt och försöka få med er så mycket positivt som möjligt här idag. Vad tyckte, vad var du nöjd med spelmässigt idag? Med vi har ju 61 poäng och inte nog med det, vi har 14 poäng som vårt försvar gör. Försvaret gjorde en jättebra match med tanke på att de var de som var mest skadade. Så att, det mesta är jag nöjd med idag faktiskt, så att, det är jättebra. De fick, vi började redan innan matchen här och... Jag var oerhört mäktig och irriterad och i princip skällde ut dem. Och sen gick de ut och bara visade vad skåpet ska stå någonstans. Och det är starkt. Vad säger de Oskar Söderbergs touchen här? 98 yards löpning. Ja, helt makalöst. Det är sånt där som de flesta defensiva spelare drömmer om. Så att säga. Lägg på 2 yards, han 100 dem. Eller 98 till. Nej, det var bra. Har du varit med om något liknande i Uppsala 86? Jag kan inte minnas det. 98 yards interception för touch. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag kan inte minnas. Det har ändå varit med ganska länge. Ja, då tackar vi så mycket för det här. Ja, tack själv.